Hej och välkommen till Plugg efter plugget online. Del 4 i serien om potenser. Tänkte jag gå igenom lite grann om det här med 10 potenser och grundpotensform. Och kika lite grann, vad är det här för någonting egentligen? Om vi har 1 miljon så här, så är det ganska utrymmeskrävande. Det är många nollor och många siffror. Det här kan vi skriva på ett mycket mindre sätt. Med hjälp av en 10-potens. Men tänker mig, 10 gånger 10 gånger 10 gånger 10 gånger 10 gånger 10. Hängde det med dig? Jag tog 6 stycken 10 gånger varandra, va? Det blir faktiskt 1 miljon. Så jag skulle kunna skriva som 10 upphöjt till 6. Förenklar helt enkelt. Samma sak, 1 miljon som 10 upphöjt till 6. Och ni kan ju tänka om jag ska skriva 1 miljard med 9 nollor. Så kan jag skriva som 10 upphöjt till 9 exempelvis. 1000, 10 upphöjt till 3. Mycket smidigt med 10 potenser. Och då kan man utveckla ännu mer och använda något som heter grundpotensform. Om man då exempelvis har 3000 och inte bara 1000, så kan jag tänka att 3000, det betyder ju egentligen 3 gånger 1000. 3 gånger 1000, det är 3000. Ja, och det här 1000, det här kan jag skriva som en 10-potens, eller hur? 10 upphöjt till 3, va? Betyder ju också 1000. Och trean, alltså 3 gånger 10 upphöjt till 3. 3 gånger 1000, ja, det är 3000. Nu har jag skrivit någonting som kallas för grundpotensform. Och det, grundpotensform har liksom lite konstiga, lite nästan larviga regler. Men det är så här att den här siffran, det får vara en siffra mellan 1 och 10. Inte över 10 alltså. Och då ska vi se på ett annat exempel här nere. Om jag då har 54 000 och så är uppgiften att skriva det som i grundpotensform. Så skulle man kunna tänka sig att ja, 54 000. Det är 54 gånger 1000, va? Vilket man kan skriva som 54 gånger 10 upphöjt till 3. Och det är toppen, då har jag fått till det här. Men tyvärr så räknas inte det här som grundpotensform. Det är helt rätt, men grundpotensform, då måste det här vara ett tal mellan 1 och 10. Det här är mycket större än 10, 54. Alltså så måste jag skriva om det här i sin tur som 5,4 gånger 10 upphöjt till 4. Och nu tänker många, vad i jorden för någonting? Jo, det jag gjorde var att jag gjorde det här 10 gånger mindre, va? Och då måste jag göra det 10 gånger större för att det fortfarande ska betyda 54 000. Och det kan ni tänka också, 5,4 gånger 10 000, ja, det blir 54 000. Va? Det här är alltså grundpotensform. Det där är nästan grundpotensform, men inte riktigt, utan det första måste vara alltså talen 1 och 10. Och sen kommer en 10-potens. Skulle jag vilja skriva 1 miljon som grundpotensform, så får jag om det i sådana fall till 1 gånger 10 upphöjt till 6. Då står det faktiskt 1 gånger 1 miljon. Ja, det är 1 miljon såklart. Då heter det grundpotensform. Det där var 10-potensform bara. Klurigt. Tackar.